32 nytton eller 52,28 eller 52,29. Kylskåpets står 4 burkar läsk, 2 med kolasmak och 2 med apelsinsmak. Så 2 kola och sen 2 apelsin. Okej? Du tar slumpvis 2 burkar. Ska vi ta innan vi svarar på frågorna. Vi tar 3D-diagram. Det här är beroendehändelse. Så har vi kola, apelsin och sen kola, apelsin, kola, apelsin. Sannolikheten att det är kola, det är 2/4. Det är också 2/4 för apelsinsmak. Är det kola igen så blir det 1/3. Så vi har tagit en redan, så det är bara 3 stycken kvar. Och det var kola första gången, så det är bara en styck kola kvar. Men det är fortfarande 2 stycken apelsinsmak. Apelsin, så blir det 1/3 där, 2/3 där. Exakt samma princip. Okej? Ska vi svara på frågorna? Ja. Sannolikheten, vad är sannolikheten att den första burken läsk har kolasmak? Första sannolikheten är det kola. Första, alltså det första, det blir det 2/4 eller 1/2. B. Vi pratar om bara den här kolasmak där. Första, inte två, inte andra, eller inte första och andra. B. Sannolikheten att, anta den första burken har kolasmak. Vad är då sannolikheten att även den andra har kolasmak? Så den, kola igen då. Då får vi 1/3. Då pratar vi bara om den där. Det vet vi att det är 2/4. Vad det är sannolikheten är för igen kola? Det är bara 1/3. Ska vi titta på C. Vad är sannolikheten att båda burkarna har kolasmak? Nu kommer det. Kola och sen kola. Då pratar vi om den här, hela den här grenen. Så har vi 1/2. Det är 2/4 är samma sak som 1/2 multiplicerat med 1/3. Då har vi 1/6.